Hej Anders, ska nu prata lite grann om PV302. Den som vi har bakom oss här, den har ju då varit tillverkad ända från 60-talet och framåt och det finns en hel del möjliga varianter då. Vi har en STRI-PBV och en E-PBV och en B-plats-PBV på de här varianterna då. Sen finns det också en pjäsplats-PBV också. Vissa vagnar går att utrusta med sjukvårdsutrustning också då. Jag har utbildat flertal besättningar och även då en hel del besättningar till då utlandsmissionen då. Vi ska ta och prata lite grann om vagnen här idag och vi kommer börja jobba lite grann på utsidan och berätta lite grann och titta lite grann inuti och sedan gå in lite mer på specifika delar vad det gäller vagnen då. Okej. Vagnen började tillverkas då, planeras på 60-talet och började då tillverkas efter modellet av 113-vagnen då, den amerikanska då. Och det gjordes ungefär 700 stycken utav den här modellen och det här är då en vanlig vagn kan man säga. Och sen finns det också även då stridsledningsvagnar då. Skillnaden märkbart med dem är ju egentligen att stridsvagnen hade ju då fyra antenner på. Och det kunde man se ganska bra på långt håll då. Kanske vore det bättre att inte ha fyra antenner på för att utmärka sig. Sen fanns det också då en EPBV. Och den tillhörde då artilleriet då. Och skillnaden med den var ju att den hade inte ett torn utan den hade två torn då. För avståndsmätning bland annat också då. Tillhörande då artilleriet så fanns det då en B-platsvagn som planerade skjutningarna då för artilleriet också. Och den var ju tvungen att vara med då längst fram i striden för att kunna då skicka då uppgifter då till artilleriet för att kunna skjuta rätt då. Sen finns det ytterligare några vagnar. En robotvagn som hade en robotställning med sig som man kunde skjuta robotar med. Och sen tror jag det fanns då en transportvagn, sjukvårdsvagn med också här också, som var speciellt i ordning gjord för det. Det fanns en del utav dem också då. Ska vi ta och börja lite grann på utsidan här då? Fram till så finns det en konstig del här. Nu finns inte de delarna med. Här ska det egentligen sitta då en skärm ytterligare då. Och här ska det finnas en skärm till då. De här skärmarna var ju då använda för när vagnen flöt, simmade kan man säga också då, på vattnet då. Och de sköttes utav då föraren som fanns här uppe då och han fällde då fram de här så kallade trimskärmarna då genom ett enkelt handreglage. Och låste alltihopa på det viset och då fanns ju de här skärmarna här utanför. De här skärmarna var ju då till uppgift att förhindra att vattnet sköljde över frontpansaret så att de slapp komma in då i förarplatsen. Det har hänt olyckor med att de inte har kört med de här trimskärmarna. Då har vattnet kommit in i förarluckan då och då de här länspumparna som finns inte har hunnit med att tömma vagnen på vattnet och vagnen har sedan då sjunkit. Jag vet en förare som jag hade som hette då, jag säger inte hans namn, men han satt i vagnen här när det hände. Det finns lite små detaljer här. Det finns lite skydd här som gör att de här vågorna inte ska skölja över till förarluckan då. De fungerar bäst när man har den här trimskärmen på sig. Den fälls upp ganska enkelt med förarens hjälp. Och sen är det klart. I övrigt fram till så har vi två frontluckor. Här finns ju transmissionen innanför som styr då banden. Vi har även då lykter. Skillnaden med 113-vagnen då, den amerikanska, det är att vi inte har den här infrabelysningen som finns här. Och den sitter på de här tomma platserna egentligen ska vara då. Upp till har vi då olika luckor. Längst till höger så har vi då vagnchefsluckan, förarluckan och sen har vi då skyttluckan med tornet med 20 meters akan.
Mycket bra vapen. Man kan nog träffa en fluga på 500 meter. Ungefär. Vi berättar mer om dem senare då. Okej. Neder till så har vi då mörkerbelysning. Längst ner, två stycken. Och de här manövrerades då från föraren med enkel knapputslag då på instrumentpanelen då. Dragöglor för boxering. Vanligt, bekant, säkerligen. Två stycken. Sen har vi också fram till här några speciella saker som finns under framskärmar här som vi kommer berätta mer om sedan, vad de är till för. Ja, i övrigt så är det inte så mycket mer som finns fram till på vagnen här. Så att jag tror vi knallar bak och tittar igen i bollhavet eller i stridsutrymmet som det brukar heta också. Tack. Då ska vi titta lite grann på baksidan här och det finns en hel del att kolla in vad det gäller då baksidan. Vi ska börja längst uppifrån så har vi då ett verktyg här, ett spett här. Och det här spettet är jätteviktigt då när man arbetar med till exempel bandaggregatet. För att få bort saker och ting som har trasslat in sig. Dessutom så pratar vi om antenner. Den här stridsvagnen har ju då bara två antenner. Det innebär att den har två radioapparater. Eventuellt bara en radioapparat beroende på vilken som åker i vagnen. Chefen har oftast två radioapparater. De enskilda vagnarna har ju då två antenner men en radioapparat till exempel. Nedanför de här så har vi då lyftöglor, två stycken. De använder vi ju för att lyfta upp vagnen då med lyft då för att komma åt inunder. Eller sätta på någonting annat som behöver lyftas på vagnen då. Bredvid vagnen så har vi då två lyktor. De här lyktorna finns det inget bromsljus på. Även fast man skulle kanske vilja ha det. Men de lyser bara. Vid mörkerbelysningen då som vi pratar om fram till. Så finns det då en speciell detalj här inne då, som vi kommer att berätta om här. Att det finns två stycken små hål här. När man har tänt mörkerbelysningen. De genererar då ett rött ljus. Och det är på närmare avstånd än 25 meter. Så är det två lampor man ser. Och ju längre bort man är bortom 25 meter så ser man bara en lampa. Då kan alltså föraren veta vilket avstånd han har mot närmsta vagnen. Och kan då reglera då hastigheten så att han håller då mer eller mindre 25 meter. Då, beroende på mörkret då förstås. Nedanför här så har vi då ett utlösningshandtag som löser ut kolsyra över motorn och över då dieseltanken då ifall att det skulle uppstå brand inne i vagnen. Den här är då helt ofarlig då för besättningen då i och med att de sitter bak till här, men man bör ju rymma ut vagnen då i och med att man har några sekunder på sig för att komma ut ifall det blir träff i vagnen också. Den här monterar vi bort sedan då när vi kommer ner till stridsområdena i och med att folk utifrån kan komma åt den här. Utlösningshandtag utöver detta finns framme vid föraren. Han har ett utlösningshandtag där också då. De här ringarna här det används då till maskering kan man säga då. Att knyta fast maskeringsnät eller någonting annat på också då. Vi har en stark boxervajer också och de använder vi då till, precis som fram till, dragöglarna. Två stycken här också då. Och för att bärga de här vagnarna här så använder de då en korsläggning av de här kablarna då. Och det har att göra lite grann med när man svänger i kurvor här. Och hade man då rakt ut så här så hade det blivit jättesvårt att få vagnen att följa med i kurvorna. Därefter korslägger man då de här kablarna för att man ska få vagnen att gå runt. Nedanför här så har vi då två stycken låsbyglar. Och de här låsbyglarna används då när vi öppnar då dörren. Men innan vi kommer dit så glömde jag en sak här. Här finns det då uttag för lysplattor också. Och då genererar då det en fluorescerande ljus på mörkret också och då har man då en möjlighet att se var vagnen är någonstans på längre avstånd också. Det finns tre fästen, ett här, sen har vi ett fäste här och sen har vi då det tredje fästet där borta. Okej,
Vi kör vidare. Enkelt att öppna vagnen, och de här spärrarna vi pratade om förut gör att vagnen enkelt kan få dörrarna att enkelt öppna sig. Samma sak sker då på den vänstra sidan. Man öppnar så. Och det här gjordes bara för att skyttegruppen skulle snabbt och enkelt ta sig ut ifrån vagnen. Och då hakade man upp dörrarna på det här sättet. Uppgifterna då för den skyttesoldat som satt längst fram till vänster och den skyttesoldat som satt längst fram till höger hade en uppgift att göra när han passerade de här dörrarna. Det är att fälla ner de här hakarna här. Till exempel. Varvid sedan då han trampade på den där och smällde igen dörrarna. Så. Och nu kunde vagnen fortsätta. Det har hänt lite olyckor på det här sättet. Till exempel att man har haft fingrarna emellan här när man stänger dörren. Här till exempel, på något sätt. Oj. För att få loss de här så måste man då stänga dörren. Igen. Och det är inte särskilt kul. Och det måste man berätta för soldaterna. Att håll fingrarna borta från dörren, annars följer ni med vagnen när vagnen åker. Okej. Till höger på insidan utav vagnen så ser ni då en behållare. Den innehåller då en vindruta till förarplatsen. Vi pratade om trimskärmen förut också. Och det här är en extra detalj för att föraren inte ska kunna få vatten in i vagnen. Okej, vi ska gå in och titta lite grann på insidan utav vagnen här också, vad det är för någonting. Nu är vi inne i det så kallade bollhavet här, och anledningen till att det kallas bollhavet här, det berodde på att det fanns en hel del människor, soldater, som kastades omkring här kors och tvärs när de inte använde de här säkerhetsbältena här också. Och det var ju lite problematiskt då, i och med att de skulle göra då en snabb avsittning här, så valde ju soldaterna då att inte ha dem här på, och körde man då på något gupp eller någonting så här, så ja, då bytte de ju platser här inne också. Det är därför det kallas bollhavet här, att man byter platser. Så säkerheten var viktig då för att soldaterna skulle komma fram ordentligt då. Med säkerhet så har vi då det här röret. Grip ej om röret här då. Och det var jätteviktigt också. Därför att den reglerade säkerheten till stridsluckorna som sitter här uppe då. Ifall att man hade då vagnstrid så var man ju då uppe och hade då vapnet ovanför här och sköt i olika riktningar. Och då var den här nedtryckt. Och bak till här så fanns det då en backventil som gjorde då att hydrauloljan gick baklänges här och inte tryckte ner stridsluckorna då. Då kunde de vara uppe hela tiden. När man sedan då satte sig ner så kanske det var någon soldat som hade kvar handen här uppe då. Och när stridsluckorna kom ner, då pressade man ner den här och då öppnade sig stridsluckorna och han kunde ta bort handen också. En säkerhetsdetalj. I övrigt så finns inte riktigt med på bild just nu, men det kommer visa sedan. Ett rör här som kommer ifrån länspumpen som sitter här precis nere till högra balken här. Ibland så fick jag höra av soldaterna att de fyllde vagnen med vatten. Och när då någon chef, kapten eller major kom så startade de länspumpen. Varvid vattnet sprutade över när de passerade vagnen här. En olyckshändelse talades det om då, givetvis. Kaptenen blev givetvis blöt. Okej, vi ska gå över och kolla lite grann på andra sidan också. Vad som hände där. Nu har jag flyttat över på vänster sida här och tar lite grann om detaljer och saker här inne då på vänster sidan. Vi har ju den här vagnen som en vagn som kör med civil trafik också här på uppvisningar. Då. Och därför kommer det saknas lite utrustning när vi kör där. Och vi har en sådan vagn här idag då vi tittar på. Jag ska försöka berätta lite grann mer om det när vi går igenom det här hela, vad är det som saknas. Men vi börjar upp till här som vanligt då. Här har vi då hydrauliken som reglerar stridsluckorna då. Och den är nu öppet läge.
Och det viktiga i den här hydrauliken då, att det finns en säkerhetsspärr precis i det här läget här uppe. Och den finns då möjlighet att släppa på ifall nu hydrauliken går sönder. Och vi kommer berätta mer om det när vi kommer in på vagnchefsplatsen. Det läget, varför man använder den här haken då. Vidare neråt så har vi då en lucka här. Och den här luckan är då till för att kontrollera viss utrustning. Fläktremmar som sitter här inne då, att de är kvar framförallt då, och att de kan röra sig fritt. Det här är bara då ett hjul som sitter med en fjäder på för att hålla spänningen. Men det mest intressanta är det som finns här nere bakom här. Och det är själva oljestickan till oljan för motorn. Det är 27 liter olja i den här vagnen. Så att det gäller att hålla den här oljan, behålla den fylld så att säga. Enkelt att sätta dit, och det är bara att åka, slå fast den så. Här nere så finns all ammunition lagrad i vagnen då. Hållare för granatgevärsammunitionen är borttagna då för att få mer plats för de civila att sitta då. Nere på golvet här så har vi en hel del stålfack där det finns en hel del ammunition till. Kulsprutan, handgranater, lysgranater och allt möjligt. Ungefär en 1000-2000 skott här, och även då ett gäng handgranater till exempel. Då har vi en annan viktig sak här för stridsgruppen här bak i vagnen här. I och med att kanonen kan skjuta 360 grader runt om här, så finns det då en säkerhetsgrej då för att vi inte ska kunna skjuta in i själva stridsutrymmet med kanonen. Och det är en koppling då när stridsluckan öppnas som förhindrar. Och den tryckknappen, den sitter här uppe. Håller man inne den här tryckknappen så kan kanonen skjuta över stridsluckorna som finns här. Och är den utfälld så kan den inte skjuta över stridsluckorna då. Skottfältsbegränsning för kanonen. Ja, övrigt så finns det inte så mycket mer att berätta om det här. Vi kommer vända på kameran och titta lite grann utåt också vad som finns bakom det som filmats. Okej, okay. Hej då. Hej igen, då ska vi ta sista delarna i bollhavet här också då. Upp till så finns det då en antennanpassningsenhet där, och den är till för antennen och sambandet ut i vagnen och till vagnen. Nedanför här så har vi då ett fäste för automatkarbinen AK5 som man fäster här. Här sitter ju då gruppchefens kommunikationsutrustning då, där han kan koppla in sig på och höra då vagnchefen när han pratar. Det är väldigt viktigt med kommunikation här, så att gruppen hör vad som sägs i radion då också. Vi går vidare neråt här. Här har vi då fästet för den tyngre vapendelen också. Carl Gustav, GRG, det berömda som är sålt över världen, överallt, placeras i den här hållaren då. Och här så har vi då KSP 58 som sitter med den här mystiska låsningen här som folk inte riktigt förstår. Men man måste dra ut den här pinsen tror jag den heter, och den där också för att få loss den här. Samma sak när man sätter in den, funkar inte, dra ut den där och allting funkar in igen. Bra, gruppchefen sitter på den här platsen. Bakom honom finns ju då ställföreträdaren gruppchefen, och runt om här sitter ju då soldaterna, och där kameran är brukar signalisten sitta oftast. Hej igen, nu befinner jag mig på skyttens plats, och det är ett av de platserna som är svårast att sitta i, för det är så mycket utrustning här inte, ganska trångt också. Men vi börjar som vanligt uppifrån, och här har vi elveriktmedlet också då, för att kunna bekämpa då helikoptrar, och man gör på det viset så får man fram elveriktmedlet som ligger här inunder, skyddat och klart. Avståndet man bekämpar då är ungefär 2000 meter som mest, eller 1500 meter, och det är flygande kors och tvärs i luften, så det är bara att panga på när de kommer. Vidare så har vi rakt fram hylsluckan. Här kastas alla hylsorna ut när man skjuter. Och här nere rökkastare, det finns 6 stycken.
tre på höger sida om tornet och de andra tre sitter då givetvis då på vänster sida om tornet också. För att skytten ska kunna se normalt så finns det då tre stycken prismer när han sitter nere i vagnen. Det finns lite speciella detaljer, en liten pinne här framför det främre periskopet. Samtidigt som det sitter en liten dutt här som många undrar vad den är till för. Jo, den är till för att kunna grovrikta in kanonen till ett mål när man sitter nere i vagnen. Och då får man rätt riktning. Därefter så kan man gå ner till periskopet här och kontrollera betydligt bättre än att leta efter målet i periskopet. Som har då 8 gångers förstoring. Kan vara lite svårt att hitta målet då. Men här är en grovriktning. Skyttens lucka är lite speciell. Man måste vara lite akrobatisk för det finns en spärr här. Den måste man släppa. Och sen så kommer luckan med en fart här. Och är man inte beredd, då får man den här i huvudet. Men vi ses där nere. Hej! Nu har jag hamnat här nere på skyttens plats. Och som ni märker så är det en hel del utrustning här. Och det är ganska trångt. Och vi tänkte berätta lite grann om vad som finns här inne då för skytten att hålla reda på. Och vi börjar fram till vänster här. Här har vi då en knapp för siktesbelysning här och den använder man då under mörker här och den då tänder då själva sträckskalan inne i periskopet här. Till vänster har vi då fläkten här för att få ut alla avgaser som finns utav då, förlåt, inte avgaser, krutgaser menar jag givetvis, som finns här inne. Och vi ska testa lite om ni... Ja, så låter den. Till höger här har vi själva den viktigaste delen. Det är då avfyrningsknappen egentligen för att strömsätta magneten som finns uppe på kanonen här. Och när den lampan är tänd här, då är det dags att hålla fingrarna borta från avtryckarknappen. För då kan det gå lite ammunition iväg om man inte vet var man ska sikta någonstans. Till höger om den så har vi då rökkastarna här. Och det finns en säkringsspärr som man fäller upp och sen så trycker man på knappen här. Och då går alla 6 rökgranater iväg då. Och det bildar en cirkel framför vagnen så att folk inte ska se vagnen då. Sen kan man då backa undan och försvinna då i röken. Upp till här så har vi då själva periskopet med inställningsknapparna för skottställningen. Vi har även en spak här då för skyddet framför periskopet. Till höger här så har vi själva då kanonen med den magasinsinmatningen som finns här uppe då. Vidare bortåt så finns det då en vridkompensator. Den här vridkompensatorn är ju då till för att stanna upp tornet i och med att kanonen är lagrad till höger. Från centrum så kommer rekylen att vilja pressa tornet åt höger. Den här delen den stoppar då rörelsen och bibehåller då inriktningen. Det är 2 lameller som går ihop här som låser fast tornet i skottriktningen. Då. Sen har vi då en lampa här också då som man kan tända och släcka för att få lite bättre belysning. Baktill här så har vi själva fästet för att nollställa kanonen i transportläge så att den inte hoppar omkring. Den måste man fälla upp här för att den ska kunna vrida sig. Och till höger om den då så har vi den berömda fläkten då, krutgasfläkten här. Var den som lät så pass mycket då. Som vanligt längst ner så har vi då en radiokommunikation för skytten så att skytten hör eldkommandona ifrån vagnchefen. Eller pratar själv med vagnchefen. Eller svarar i radion. Det kan han också göra. Nere till så har vi de här magasinen. Som innehåller då 30 skott. Vardera då. Och det finns ungefär 7 stycken sådana här magasin då. De är ganska tunga. Så det gäller att vara väldigt stark som skytt här också då. Så den centrala delen. Det är vevarna här. Där man kan då veva både upp och ner. Höger och vänster då. Med tornet då fram och tillbaka. Och det gäller ju att ha en koordination här så att man vrider åt rätt håll för att hitta målet då. Så att man inte vrider åt fel håll också. Sen har vi då avfyrningsknapparna då. Vänster, automateld. Höger, enkelskott. Vänster och höger. Så det gäller att hålla reda på vilken man ska avfyra med tummen här bland annat också. Det finns också en höghastighetsspärr här också som sitter på höger pedal.
Så man trycker ner och då går det att röra tornet lite snabbare. Ifall nu magneten som vi pratade om tidigare skulle sluta fungera så finns det då möjlighet att mekaniskt avfyra den här kanonen med ett vred som sitter här framme. Men tyvärr är det så att det enkelskott försvinner då, utan det blir bara automateld hela tiden. Och den spaken, avfyrningsdetaljen, sitter ju då här nere vid vänster fot också. Okej, en hel del saker att hålla reda på för skytten, så att det gäller att ha minnet i form här för att kunna vara skytt. Nu sitter jag här på förarplatsen här och vi kommer att kika lite grann på några speciella detaljer här inne då. Och därför går vi igenom lite grann utrustningen här inuti, vad föraren behöver hålla reda på för någonting. Vi ska börja direkt med periskopen här, för de har inte bara att man kan titta ut, utan det finns en speciell glasordning här som gör att man kan se framskärmarna här rakt ner framför vagnen. Om man nu tittar lite grann åt uppåt och neråt här, då kan man se vad som för sig går framför vagnen. Vi har kontrolllampor framme på föraren som är intressanta, jätteviktiga. Vi har oljetryck, vi har kyltemperaturen, tryckluftet och kylvätskan då. Förlåt, oljetemperaturen. Jag sa fel. Oljetemperaturen här. Kylvätskan och tryckluften. De här är jätteviktiga att de finns och föraren har kontroll på det. Dessutom så finns det en generallampa här som varnar när någonting är galet. Den ska då vara släckt under körning. Vi fortsätter neråt. Fram till vänster här så kommer vi att visa en spak, och det är själva handbromsen som man kan spänna åt. Och då måste man aktivera bromspedalen som sitter här nere genom att trycka ner den där och vrida upp alltihopa, och då stannar bromspedalen i det här läget som den nu befinner sig i då. Fram till så har vi bandspänningsanordningen då, som reglerar bandspänningen vänster och höger sida, och det är till och retur med tryck och returledningen, så att man får upp rätt nivå på mätarna här. Har man inte rätt nivå, då kommer bandet att slacka och det är risk att den hoppar av helt och hållet då. Vi har också då gastrycket för bandaggregat här också då. Och där kan vi då göra ett så kallat lamptest, och då tänder vi alla lamporna här. Och framför då regleringen utav banden så har vi då styrspakarna här. Det är de här som reglerar då transmissionsrummets bromsar för att svänga vänster och höger. Och det finns en speciell sak när vi kommer ner till transmissionsrummet att veta om det är just den här, som kan bli lite förödande ibland också då. Som vanligt till vänster om bromspedalen så har vi då kopplingen som sitter här nere, precis som en vanlig bil. Och till höger gaspedalen också då. Sen har vi då instrumentpanelen som finns en hel del saker att hålla reda på. Säkringar till de olika områdena. Hel- och halvljus, rökkastare, startsäkring bland annat, och IR-belysning som du inte vill ha på vagnen. Men det finns möjlighet att sätta på med IR-belysningen då, och då har vi säkringarna här. Ovanpå så har vi då en smörjning till pendlarmslagringarna bland annat, som reglerar bandaggregatet. Och där finns då möjlighet att göra en manuell smörjning här också då, genom att trycka in den här knappen. Ovanför instrumentpanelen så har vi då själva handgasen. Och här kom förarna på en extra sak, att trycker man den här i botten, då fick man ytterligare några varv på insprutningspumpen. Så de körde oftast full gas med extra handgas. Sen har vi då till höger stoppknappen, och då stänger man av då insprutningspumpen. Och då stannar motorn. Den bör oftast vara nedfälld här så att man slipper få vagnen att hoppa igång. Vi har då själva startanordningarna här. Med startlås och elektrisk instrumentpanelsbrytaren här. Här finns det en liten speciell lucka också då. Kommer ihåg att vi berättade lite grann om mörkerbelysning. Och det är den här knappen man måste slå till. Och sedan så måste man aktivera mörkerbelysningen här nere. Och då tänder man då de här mörkerbelysningslamporna då.
bland annat. Så återställer vi dem igen. Så. Vi har mätare här. Kylvätsketemperaturen. Oljetrycket. Och själva hastighetsmätaren. Sen har vi då varvräknaren då. Intressant. Och så har vi då voltmätaren som bör ligga på 24 volt ungefär. För att vagnen ska fungera bra. Till höger om mig så har vi då växelspaken. Och det är en tvådelad låda. Hög och låg växel. Och man väljer då hög och låg med den här spaken. Låg neråt, hög uppåt. Och det gäller att vänta ett tag när man växlar mellan hög och låg. För att sedan lägga i växlarna. Hög och låg. Och skulle man tappa bort sig så finns det då möjlighet att titta på den här lilla markeringen här nere. Vad som är vad. Mer till höger så har vi då nödhandtaget för kolsyretuberna. Sitter här. Och bakom min högra axel här så finns det då en instrumentlampa. Och ytterligare till höger så har ju då föraren fäste för sin komutrustning. Inte komutrustning. Ja, det tror jag var allt. Ja, vi har en detalj till som jag glömde utanför. Det är nämligen det finns en liten spärr här. Eller en tryckknapp här. Den här knappen reglerar skyttens möjligheter att skjuta över förarluckan. Är inte den nedtryckt, då kan skytten inte skjuta åt det här hållet. Är den nedtryckt, då kan skytten skjuta över förarluckan. Så. Hej, välkomna. Vi befinner oss just nu på vagnchefens plats här och han har en hel del också att hålla reda på. Precis så skymtar ni hans vapenhållare. Där har han sin AK5 hängandes när han inte behöver den. Ovanför här så finns vagnchefens signalpistol instoppad här. Nu har vi inte den här utan den finns på annat ställe. Här har vi också en lucka där vi kan kontrollera kylvätskesystemet också då. Kylaren finns här också då. Och det kommer finnas möjlighet att göra rent här inne ifall att det kommer in skräp ifrån kylagallerna som finns ovanpå på taket då. Fram till så har vi vagnchefens kommunikation, en radio. RA421 heter den här radion då. Och den finns ju möjlighet att ställa in en himla massa kanaler då. Bakom den här luckan så har vi då själva inställningarna här. En hel del knappar att hålla reda på. Vi har inställning för A och B-kanaler och B och C. Och så har vi tune-knapp där man ställer in fininställningen bland annat också. Vi har en auto-reglering här uppe då. Där man då har förställt in kanalerna. Så kan man bara trycka in rätt kanaler hela tiden och välja. Och då skriver man vem man vill skicka kanalen till här bland annat också då. Under till så har vi då själva intercom-enheten där man startar upp i sambandet in i vagnen. Här skymtar också förarens sambandsinkoppling. Vidare till höger så har vi ytterligare mera kanalval vi kan ställa in på. Under till så finns ju då möjlighet att välja vilken utav då besättningsmedlemmarna som kan sända eller inte sända då. A. Det betyder skytten, akan. B, befäl, det vill säga jag på den här platsen. Och C, chauffören då. De här kan alltså då sända eller bara lyssna beroende på vilken man ställer in här också då. Till höger så har vi då en viktig detalj för vagnchefen att hålla reda på. Det är reglaget utav stridsluckorna. Höger och vänster stridslucka. Upp, öppna. Ner, stäng. Den här är en säkerhetsspärr också då. När stridsluckorna är öppna så ska vagnchefen fälla ner den här i nedersta läget. Och då kan inte vagnchefen stänga luckorna. Bara i stort sett öppna luckorna. För att stänga luckorna så måste man bryta bort den där. Och då kan vagnchefen stänga luckorna igen. För att göra systemet trycklöst så har vi då en öppning här nere. Som reglerar då trycket. Trycklöst och då fylls då trycktanken då
hydrauloljetrycket försvinner ner till tanken, och där kan man då kontrollera hur mycket olja det finns då. Hydraulolja. Okej. Okay. Fram till här, det är lite svårt att se, men här finns det då en mekanisk pump där man då, när systemet har inte fungerar, hydraulpumpen har slutat, då kan man pumpa upp den här luckorna och säkerställa att man kan få luckorna i öppet läge då. Mekanisk. Då får man sitta och jobba lite grann här också. Men det klarar vi. Okej. Okay. Bra. Då ses vi senare lite mer. Hej då. Om du gillar de här filmerna så prenumerera gärna på vår YouTube-kanal.